Hej och välkommen tillbaka igen. Det här är Nick Agriam. Jag ska gå igenom rättlinjen på allmän form. Vad betyder det egentligen? Det ser ut så här. Ibland, förut så har du y är lika med kx och därmed m. Den här heter k-form. Heter den. Därför att du har k. Men ibland du har också så här. K multiplicerar med x minus x sub 1. Det här är en punkts form. Alltså du har en punkt och, men du har också k. Men allmän egentligen, de flesta egentligen, du läser ju högskoleförberedande, så det ingår i kursen. Allmän är ju ax och därmed by och därmed c är lika med 0. Det här är vår allmän. Så är lika med 0 hela tiden. Okej. Ja. Och sen du kan hela tiden omvandla den här till k-form naturligtvis. Som jag skulle subtrahera med c båda med ax båda. Så minus ax minus c. Så har jag den här är 0, det här är 0. Så b, det skulle vara stort b. By är lika med negativ ax subtraherar med c. Om jag dividerar båda med b, alla termer med b, så y är lika med den här nu. Det är den som vi kallas för k. Och den här är den som vi kallas för m. Så du kan bara göra så. Till exempel den här då. Du har, du ska göra den att det blir k-form istället. Så jag vill inte ha negativ 8 där. Jag vill inte ha 3x där. Jag vill inte ha 2. Så jag börjar med negativ 8. Negativ 8, och där är jag med 8. Så här är jag och där med 8. 3x, jag vill inte ha den. Så subtraherar jag med 3x. Så är det 0, då är det 0. Så har vi 2y är lika med subtraherar. Så vi har subtraherar. Så det måste vara 8 subtraherar 3x. Och sen dividerar vi alla med 2. Så har vi y är lika med 4 subtraherar med 1,5x. Sen tittar vi till nästa. Bilden visar linjen 2y plus ax minus b är lika med 0. Bestäm a och b. Det står där. Så vad kan vi göra? Vi kan göra först att vi ska ha två punkter. Den här punkten är den 10. Där är 10. 20. 30. Och sen 40. Där. Och då har vi. Och den här. 0 och 40. Här. Och den här är ju. 2, 3, 4, 5. Det är 5. 5 och 10. Så k på den är ju. Vi har. 10, eller vi börjar med 40 minus 10 genom 0 minus 5. Så har vi 30 genom negativ 5, så har vi negativ 6. K är negativ 6, så m är ju 40. Så, om vi skulle ha den nu, 2y, nej, inte n, ax. Vadå ax? Y är lika med kx menar jag. Kx är negativ 6. 6x. Och därmed 40. Så om vi skulle flytta allihopa den här så har vi y är lika med minus. Och där har vi med 6x. Subtraherar med 40. Så och därmed 6x. Subtraherar med 40. Så den här är 0. Den här är 0.
So där har vi med 6x, subtraherar med 40, är lika med 0. Men vi måste ha 2i. Så jag måste ha 2i. Jag måste multiplicera allihopa med 2i. Så jag har 2i, addera med 12x, subtraherar med 80, är lika med 0. Så min a måste vara 12 och mitt b är lika med negativ 80. Nej, inte. B är ju 80, inte negativ 80. Annars blir det positiv istället. 80. B är ju 80. Sådana problem kan förekomma. Nästa. Vi har 4x minus 2i. Därmed 20 är lika med 0. Vi ska göra den till i är lika med kx. Därmed m. Så har vi. Om jag skulle flytta i istället. Därför det är negativ just nu. Så har jag. Den är 0. Så är jag, om jag ska byta platsen på dem. Det är inget fel att göra det. Här är 4x. Därmed 20. Så har jag bara 2i. Är lika med 4x och därmed 20. Men jag vill inte ha 2 där, så dividerar jag alla termer med 2. Så är i är lika med, den här är 1 nu, så är jag 2x och därmed 10. Det blev så lätt, va? Okej, undersök om punkten 11 och 24 ligger på någon av följande linjer. Ska vi titta? Jag ska göra med B, då får jag göra A. Så delar vi jobbet. Så då har jag 2 multiplicerat med 11. Subtraherar med 3 multiplicerat med 24. Alltså det här är min x. Det här är min y. Och där är med 52. Är det lika med 0 då? Det är en fråga. Så sätter jag frågetecken där. Okej. Okay. Så har jag 22. Subtraherar med 72. 12, 6, 72. Och där är med 52. Är det lika med 0 då? Då har jag 74. 74 subtraherar med 72. Det är inte lika med 0. Då är svaret är nej. Du får prova det första. Som sagt. Och sen när du känner dig redo så går du till rätta linjen. Sidan 101 till 103. 283 till 2093. De frågorna som du ska göra. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.